Hur kroppen hänger ihop har alltid fascinerat människan. Vi har storögt studerat skelettet, lyssnat på det dunkande hjärtat, testat nervsystemet, mätt muskelstyrka och delat upp kroppen bit för bit. Varje organ har dissekerats och analyserats. Framstegen har varit enorma på många plan, men några av de största gåtorna finns fortfarande kvar. Fascian till exempel, som vi tidigare bara sett som den där oansenliga hinnan som omslutit våra muskler, organ och skelett. Den man tidigare struntat i och bara kastat bort när man obducerat kroppar. Nu ett av vetenskapens hetare forskningsfält. Och ytterligare en pusselbit som kan hjälpa oss att se kroppen som en helhet. Idag vet vi att fascian är ett nätverk utan början eller slut och verkar parallellt med nervsystem och blodomlopp.